Hej allihopa, det var Susanne här och det här är bara en kort liten trevlig shoutout-video som jag gör nu, den 31 i ordningen. Så nu har jag 4 nya namn slash alias som jag ska ropa upp och lyssna väldigt noga efter just era namn slash alias så jag slipper upprepa mig. Och även i andra också för att veta vilka personer som... Ja, ifall ni hittar någon ny kanal som ni kanske vill prenumerera på också. Så dessa följare ska få en shoutout i den här videon. Och det är Emma Glans, GG Gabbe, en som kallar sig för Asså Jag och Bara Lilla Matt. Så om någon av er hörde ert namn slash alias nu. Så varsågod för att shoutas. Ni får jättegärna ge en shoutout tillbaka till mig. När ni känner för det. Och ni andra då. Som tittar på den här videon. Gå gärna till de här personernas kanaler. Och hjälp dem lite grann. Genom att prenumerera på deras kanaler. Och kolla på deras videos. Och lämna några trevliga kommentarer. Och ge dem lite kärlek. Så jag är rätt säker på att de kommer att uppskatta det. Och bli väldigt glada för det. Och jag kommer förmodligen skriva i beskrivningen nedanför också vilka det är som får chatta i den här videon så ni kan även titta där också. Om ni om ni glömmer bort eller någonting sånt där. Så vi får se om jag gör några fler videos idag än den här. Det beror alldeles på om jag orkar för att jag är ganska trött. Och så jag behöver också ta lite lugnt och göra lite annat också. Så att, det märker ni helt enkelt. Så som vanligt, likea gärna den här videon om ni tycker om när jag ger ut shoutouts. Och kommentera nedan som vanligt vad ni tycker. Och ni som är nya på min kanal, välkomna. Och gå gärna med i Sandsquad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Och tryck här nedanför på den lilla klockansymbolen så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video. Så ni inte missar något roligt och intressant som jag gör på min kanal. Så det var väl allt jag hade för den här videon. Vi ses i nästa video. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och tack så hemskt mycket för all kärlek och stöd som ni ger mig. Jag uppskattar det verkligen. Så ses vi snart igen. Hej då!